Magnus Årskog från Din Säkerhet ville ha feedback på appen Brandrisk Ute. Ville ha hjälp att utvärdera den. Här är min utvärdering. Så här letar jag efter brandrisk i min mobiltelefon. Jag söker på brandrisk via Google. Jag kan konstatera att SMHI ligger överst. När jag kommer in där så möts jag av en vanlig webbsida. Jag får navigera så står det gå till tjänsten. Tjoho! Jag klickar där. Möts av en inloggning. Okej, värdelöst. Jag backar tillbaka. Jag hittar en SMHI till, hoppar över den. MSB, ja men de måste ju göra någonting vettigt av det här. Nej. Eller hur? Det här är inte vettigt. Den här jävla cookie-varningen. Okej, backar ur igen. Vad har vi här? Brandrisk.se. Känns inte som det är det jag letar efter, va? Här, titta, Din Säkerhet. Första träffen här. Appen Brandrisk ute i Din Säkerhet. Jag går in där. Och jag möts inte av någonting som fungerar i min mobiltelefon, utan jag möts av en uppmaning. Ja, nu ligger den ju nere här. Det är det här vi ska utvärdera den nya versionen. Men varför ska jag ladda ner en app? Kan någon vara snäll och förklara för mig? Alltså, positionering fungerar alldeles utmärkt i webbläsaren. Det fungerar alldeles utmärkt i Safari. Varför i hela fridens namn ska jag tvingas ladda hem en applikation för någonting som jag gör ett par gånger om året och som sannolikt alltid startar med det vi såg här, en Google-sökning. Så att tänk om, tänk rätt och var väldigt snälla och gör det här till någonting som funkar på webben istället. Tack!